Då har det blivit dags att avsluta den här säsongen med hemmamatch mot Hammarby imorgon. Vad går man in för med känslor till den här säsongsavslutningen? Besvikelse gör vi, eftersom vi har trillat ur en serie och trillat ur Allsvenskan. HIF ska spela i Allsvenskan och det gör vi inte nästa år. Så en besvikelse och en tomhet lite, det måste jag säga. Samtidigt så har vi matchen kvar mot Hammarby. Vi vill avsluta snyggt på hemmaplan inför våra supporter. Vi vill bygga en grund inför nästa år med de som spelar. Så att vi vill visa upp oss för vår bästa sida imorgon. Ska det på något sätt bli skönt att kunna lägga matcherna åt sidan så att man kan fokusera ytterligare ännu mer på framtiden och det som komma skall efter nyår? Ja, vi vill ju spela matcher, men samtidigt så behöver vi lugn och ro. Vi behöver samla styrkorna, både i ledarstaben och spelarna, och utvärdera ordentligt. Och framförallt, hur går vi vidare? Hur bygger vi? Hur blir vi ett lag som hittar framgång ihop? Det är det vi behöver skruva på, det är det vi behöver lära oss. Och nu efter matchen så får man ju tid att jobba med sådant. Så att det ska bli väl tråkigt att spela matcher, men med lite lugn och ro och bygge så kommer det bli bra. Sumar Al-Majed är med för första gången i en matchgrupp sedan han kom till HIF för nästan ett år sedan. Hur har han sett ut i träning? Sumar är en duktig fotbollsspelare och har haft lång skadefrånvaro. Så att det ska bli jättekul att han är med och ser bättre och bättre på träningarna. Så att den fysiska statusen, matchtempo, sådana här klassiska grejer har varit borta så, under så lång tid. Hans fotbollskunskap är vi inte oroliga för, utan det är matchtempo, det är fysiken och det är att han håller sig skadefri. Det är det han ska komma tillbaka till. Så han är med imorgon, så får vi se om det blir speltid eller inte.